Johan Dahlgren som är nästa man, startar med 79, och sen Jeff Öjer som sätter fast sig, och så har vi då Mark Liljenberg, och sen Marcus Johansson, Adam Renheim, Johan Eriksson, Marcus Evensson, Roger Karlsson, Pontus Engström, vi har Emil Molander, och längst ut då måste vi ha, den har vi kvar, Emil Sundvinsson måste det vara längst ut, och det är klart för start här, och de är iväg, vilket slåkar de i här jakten ner mot första. Fantastiskt är det hur han gör. Och nu är frågan, kan de här andra jagen fast faktiskt hitta i tur? Det är Marcus som har fått känna igen det. Och Jack Jansson, det går inte genom rummet. Ja, det är Marcus som är tvåa. Det var inte problem med det. Så har vi då Adam Renheim på tredje platsen. Vad ska han kunna göra där? Jag tror rätt så mycket. Och sen är det Jonas Stenberg som är fyra, där har han varit några gånger idag. Och på femte platsen har vi sen Johan Eriksson, och så följer Jeff Höjer för Johan Dahlgren. Ja du. Och sen är det känslan bakom Johan Dahlgren. Marcus Johansson, han har åkt och sparat sig under kvalen här. Det kan ha varit så. Det förekommer att man gör på det viset. Inte drämmer ur hela projektet på en gång liksom. Ja, jättebra. De kör igen. Just det, Marcus Johansson har det. Bara som man har det där. Det var ju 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 det där.
Marcus Johansson, det måste ta. Han åker klara båten. Det kan man ha igen. Det är känt som så just nu. Vi är halvvägs där vi. Och Kjell, nu är han till. Nu är han till. Kjell som jagar. Johan Eriksson på pallen just nu. Pontus Engström är nära där. Fyller 20 år idag. Vinnare utav stopp förra året här. Vi följer hand om. Så han kanske var på pallen igen då. Långt upp i kedjan. Ja, det är han på pallen. Samtidigt som jag säger det. Kan du se Johan Eriksson då? Marcus Johansson, Nisse Kjellström, här kommer de. Nisse Kjellström är på väg att lägga allt på pallen. Nu får han nog ta varma ner lite grann. Ja, och Pontus Engström är uppe på pallen som jag sa på sin 20-årsdag. Här kommer de nu. Och det är Jeff Öjer som är ny fyra också. Johan Eriksson är på bästa, så är det Max Lindberg som är en roll. Och Norsberg är också, det kan jag säga. De skjuter in. Dennis Jonsson efter det, han är bra efter och Marcus Jonsson, det är kostnader för det. Jonas Stenberg, de har tappat orken med skiten och håller Carlos. Det är så som vet också på min vattenprogram. Det är frågan om. Ja, ni som står här ute nu, vem kommer att vinna det här då? Törs ni säga vad? Jag vet inte om jag får göra det riktigt här nu. Men kom för dem, titta nu. Det är stenhårt där, Nisse Kjellström är en ny ledare just nu. Och han matar på sig, det ser ut som en väldigt bana resa inte han körde. Nisse Kjellström upp i ledningen. Vi har tre varv kvar att åka när han kommer där. Ska Nisse Kjellström göra det på hemmaplan? Stor favorit som han, eller stor hemmafavorit kan jag säga som han var. Kanske inte stor favorit, men stor hemmafavorit var han. Det är en hård press att hålla också. Det är så att nu är han i ledning. Marcus Johansson försöker komma tillbaka till motorhuset. Vi ska hela vägen runt. Det har varit svårt alls varje kvar när de kommer här. Två varv i nästa passering. Det kommer mycket högt. Det har ryckt lock grann. Det kan man ju känna sig här. Lite avknappt. Han frågar nu. Han får se två varv kvar. Han blir inte så nervös här nu. Nu ligger det här vilt på. Här kommer han in till Kjellström. För på ram på Darius duell. Två varv kvar. Marcus Johansson har alltjämt på andra plats. Men titta på Pontus Engström. Han är alldeles vilt på tredje plats med sin artikel. Han skruvar på tuffnäppo. Han ville vara högre upp. Vinnarna har hängt natten förra året på Elite-racer. Det är gubbsar helt. Det är gubbsar helt. De är fyra fälla. Och Max Lindberg är lika leden. Och sen är det bra hopp. Marcus Ogenar. Och sen är det så att det är Johan Dahlgren. Han måste ju en vurpa här på den senaste varven. Han är ju på sjätte platsen där. Ja, här kommer de nu. Då ska vi få avgörande. Sista varvet utkommande. Har de här kontroll. Titta Marcus Johansson, Pontus Engström är en ny tvåa. Och kan han jaga i fattiga framme? Det tror jag väl aldrig på sista varvet. Det kan inte gå. Han känns väl som den hetare som är artikel just nu. Det är provstopp. Ni tittar på den största klassen i snöskoter. Trost som gäller i Sverige nu för tiden. Och det är 600 maskiner som i stort sett är godrimmade med två förändringar bara. Jag tror att en del börjar få spara sig lite grann för den nästa final i och med att de dubblerar. Det är fantastiskt. Men nu saknar jag damer och herrar. Har vi dem på spål här? Vi ska bara ut ett gäng till här innan vi börjar. Segraren. Och han kör ju faktiskt så fort så det är ruggigt åt det just nu. Bara titta på det. Det finns ingen som kan hänga med i det här tempo just nu.
för tillfället. Här kommer han. Jätteapplåder för hemmasonen Nisse Källström. Han tar segern över Polaris Duels. Han knyter även med andra efter Pontus Engström. Pontus Hugosson på andra platsen är vad signade i fjol. Det är riktigt bra kört. Marcus Johansson, härlig fin tredje plats. Upp på pallen där. Jag trodde inte riktigt när dagen börjar, men det ser man. Så Jesper då in på fjärde platsen där. Som Ingemansland efter stunden. Och här kommer Johan Eriksson som bara åkte tillbaka den här fjärde platsen. Han får vara nöjd med den, komma igen ihop den här. Max Liljenberg blir sexa. Och sjua blir Johan Dahlgren. Åtta blir Marcus Bogemark. Och sen får vi in på nionde platsen Lars Hansson, Emil Molander blir tia. Elva blir Emil Sundinsson.